I Emil Näsmans hörna har vi Tullinge Muay Thai TMT-tvillingarna. Och i... De börjar försiktigt. Ja. De håller sig väldigt nära varandra. De kryper in på varandra. Behöver inte bry sig om några nedtagningar. Nej. Svårt att växla om sådär. När man väl har de små handskarna på sig så går man liksom in i MMA-mode, tror jag, väldigt lätt. Märker här att, ja, märker att Näsman, han håller blicken långt ner. Ja. Han tittar nästan liksom mot naven på Misk. Medan Misk söker ögonkontakt. Det är lite olika stilar där. Hur brukar du göra, Camilla, när du fightas? Är du en ögontittare eller? Ja, jag tycker att det är bra. Jag gillar att liksom växla mellan ögon och lite bröstkorg. Så här, för att när man tittar på bröstkorgen så ser man också lite vad som kommer. Men man vill gärna se reaktionen på ens motståndare också. Så att, jag tror att jag är en sån där som växlar lite grann. Sen är jag nog... inte en sån som tittar ner så mycket mot fötterna. Vissa fintar ju liksom med blicken. Och tittar ner och slår någonting högt upp. Nu bröt de till och med upp clinchen. Är det liksom regel? Är det en thai-boxningsmatch eller? Håll det kul! Jag hade ju tyckt det var roligt ifall de hade liksom ändå slängt ner varandra på marken och sen kom upp här. Ett litet svep liksom. Ja, men lite svep tycker jag man borde kunna tillåtas. Nej, de tradar för fullt här. Ja. Dock lugnt och sansat skulle jag säga. Med tanke på att det har varit en väldigt liksom uppbyggnad inför den här matchen så tycker jag att båda två håller huvudet väldigt kallt. Väntar in sitt tillfälle helt enkelt. Och där träffade Näsman. Näsman börjar sätta ihop det nu och lyfter också blicken lite mer. Men han är lite större. Det är han, absolut. Näsman knockar Fabian Misk i första ronden med en vänsterkrok och nu sätter det in. Nu inser han vad som precis hände. Han är... Ja, den vänsterkroken satt där den skulle, Camilla. Ja. Oj, oj, oj. Ja, men som vi sa, den sätter att vänta in sitt tillfälle. Pump it up, fuck it up, dick! Let's fucking go! Otroligt hårt smäll. Som Russell Crowe sa en gång i tiden i Gladiator-filmen, are you not entertained? Vi har en vinnare efter 2 minuter och 47 sekunder i rond 1. På knockout. I den blå ringhörnan, Emil Näsman! Are you not entertained? Is that not why you're here? Fantastisk quote. Det passar för sån här idrott. Och som du sa, fin sportsmanship där på slutet. Jag gillar det också.